Välkomna till Vinslövs kyrka. Idag är en stor dag, det är konfirmation. Det är den 22 maj. Och 18 stycken konfirmander ska konfirmeras i 3 olika grupper. Och vi ska snart vara tillsammans med den första gruppen, de är 6 stycken. Det är Lisa, Frida, Gunnar, Sebastian, Eddie och Jakob. I 4 av kyrkans stora riter så påminns vi extra om Jesu Kristi närvaro i våra liv. Det är i dopet, i konfirmationen, när vi vigs och inför den sista resan. Nattvarden är också en stor händelse där Jesu närvaro är påtaglig. Den ska vi inte fira idag, men konfirmander och ni alla där hemma är inbjudna och bjuds in att närvara i en konfirmation eller i en nattvard lite längre fram. Den gudstjänst som vi alldeles strax ska börja fira har konfirmanderna själv utformat. De har valt psalmer, de har skrivit inledningsbön, kollektvädjan, predikan och förbön. De har gjort ett fantastiskt arbete. Och så vill vi i konfa-teamet, jag själv, Anders, Nick, Tilda, Lars, vår musiker, Miriam, våra unga ledare, Frida, Cassandra, Celine och Rasmus, tacka er där hemma för att vi har fått lära känna era fina ungdomar. Det har varit en härlig tid. Och med dessa ord och i Faderns och Sonens och den heliga Andens namn, amen, så börjar vår konfirmationsgudstjänst. Och den börjar med en klockringning och därefter kommer konfirmanderna och vi att gå in i procession. Välkomna. Tack Gud för att du samlat oss här. Tack för att vi får konfirmera oss i denna gemenskap. Ge oss styrka att fortsätta utveckla oss själva. Vi vill att du, vår Herre, vakar över oss och är oss nära resten av livet. Amen. Nu ska vi sjunga psalm 791. Du vet väl om att du är värdefull. Du vet väl om att du är värdefull.
Det finns en uppgift just för dig. Men du är fri att göra vad du vill med den. Säg att ja eller nej. Du vet väl om att du är värdefull. Att du är viktig här och nu. Att du är älskad för din egen skull. Det här är ju en psalm som många konfirmander och som ni också har valt. Och den är precis så bra som den är. Och har så fint budskap att ni är viktiga. Ni är värdefulla. Jesus säger: jag är med er alla dagar till tidens slut. Konfirmationen bekräftar för oss Guds löfte i dopet. Vi sänds vidare i livet kallade att vara Jesu Kristi lärjungar. Vill ni konfirmeras och leva i Kristi världs vida kyrka? Ja. Tack. Då ska vi få lyssna på en bibelläsning och det är Jakob som ska göra det. Varsågod. De 11 lärjungarna begav sig till Galileen, till ett berg dit Jesus hade befallt dem att gå. När de fick se honom där föll de ner och hyllade honom. Men några tvivlade. Då gick Jesus fram till dem och talade till dem. Åt mig har getts all makt i himlen och på jorden. Gå därför ut och gör alla folk till lärjungar. Döp dem i Fadern och Sonen och den helige Andens namn. Och lär dem att hålla alla det bud jag gett er. Och jag är med er alla dagar till tidens slut. Tack för det. Det är ju en text som läses i dopsammanhang och överallt där människor konfirmeras. Ni har valt ett tema som är vänskap. Och ni ska nu två och två få komma fram och berätta lite grann om det i er predikan. Och det är väl Sebastian och Gunnar först. Va? Varsågod. Och ni har gjort varsin jättefin målning. Där ni vill berätta någonting. Och vad är det ni vill berätta med dem, Sebastian? Vad tar du med dig från konfirmationen som gör att du har gjort den här teckningen? Det jag tar med mig är att det är viktigt att ha vänner. Därför man blir alltid glad med vänner. Okay. Och vad säger du, Gunnar? Vad tar du med dig? Jag tycker att konfan har varit en bra upplevelse. För jag har lärt mig nya saker inom vänskap. Både att det finns hat och kärlek och att det finns att man gör saker på skoj. Och att man är ärlig mot varandra. Och det gör ju allting mycket roligare. Tack snälla. Varsågod och sitt. Och så är det Jakob och Eddie som också har lite tankar om vänskap. Vill ni dela dem med oss? Ja. Ska du börja, Jakob? Ja. Det jag har tagit med mig från konfirmationen är hur vi skämtar och beter oss mot olika människor. Och även hur vi skämtar och beter oss i olika sammanhang. Det jag tar med mig från konfirmationen är att man ska vara snäll mot andra människor. Och det kommer man långt med i livet. Ja, det gör man verkligen. Det är så bra. Varsågod och sitt. Tack så mycket. Så enkelt är det att vara snäll mot varandra. Alisa och Frida, vill ni också berätta någonting? Och jag tror det är du, Frida, som vill börja, va? Mm. Jag tycker att vänskap står för att man ska kunna vara sig själv och att man inte ska spela någon roll. Roller byter de flesta när man inte känner sig bekväm eller tillräcklig. Med de man älskar och känner behöver man inte byta någon roll. Man känner att man kan vara sig själv och det är en äkta vänskap för mig. Ja,
Det är sant. Jag tar med mig att relationer eller att ha en vän är självklart för oss människor och är värdefullt för att göra livet meningsfullt. För att skapa relationer måste egenskaperna tillit, respekt, trygghet, förlåtelse och accepterande finnas för att få en livslång vän. Vi människor är beroende av att känna närhet och gemenskap till andra människor. Det gör att vi kan uppnå det mesta vi behöver i livet. Gud vill känna gemenskap med andra människor. Vi har pratat om de fyra benen av ett bord. Ett bord där varje ben är viktigt för att göra det stabilt. Genom bön, bibel, bröder och systergemenskap och brödbrytelsen kan vi känna den närhet och gemenskap vi behöver till Gud och andra människor. De relationer som är givande gör att vi blir medvetna om vad vi är tacksamma för i livet. Tack. Varsågod. Ja, ni förstår hur härligt det är att vara tillsammans med dessa underbara människor. Nu ska vi snart stämma in i vår trosbekännelse, så vi ska gå och ställa oss på våra platser längs här. Kom. Och ni. Precis. Det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Den kristna tron är ju sammanfattad i någonting som vi kallar för trosbekännelsen, och det är den vi ska läsa tillsammans nu. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige ande, född av jungfru Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Och detta är den tro som vi är döpta till i Kristi världsvida kyrka. I den får vi leva och dö för att uppstå till evigt liv. Gud, tack för att du dopet kallar oss att följa dig. Sänd din goda ande och hjälp konfirmanderna. Ge dem styrka och mod att leva som kristna. Led dem på dina vägar och var dem nära. Fyll dem med tillit och glädje. Amen. Gunnar, må Guds goda ande vara med dig nu och alltid. Amen. Frida, må Guds goda ande vara med dig nu och alltid. Amen. Jakob, må Guds goda ande vara med dig nu och alltid. Amen. Eddie, må Guds goda ande vara med dig nu och alltid. Amen. Alisa, må Guds goda ande vara med dig nu och alltid. Amen. Sebastian, må Guds goda ande vara med dig nu och alltid. Amen. Varsågod och gå och sätt.
ungdomar. Ni är kallade att följa Jesus Kristus, att vara hans medarbetare och göra Guds vilja synlig i världen. Inför en okänd framtid är ni omslutna av Kristi kärlek och församlingens förböner. Gud sviker aldrig. I Guds ord, nattvarden och bönen och i församlingens gemenskap får ni stöd i livet. Lev öppna för Guds ande så att ni varje dag tar emot vägledning och hopp. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Ett kort litet tal till er. Och som jag sa i inledningen så är ju konfirmationen en bekräftelse på att man vill fortsätta ha Jesus som en del av sitt liv. Det är inte så lätt för en liten bebis. Det är inte så lätt för en liten bebis som döps att veta vad det handlar om. Konfirmationstiden som vi har pratat och varit tillsammans är ett tillfälle där vi, Tilda, Nick och jag och flera av oss har försökt berätta lite grann vad det här handlar om, vad det är för löfte som Jesus har gett att vara med oss i våra liv. Vad innebär det att ha Jesus med i livet? Och ni har redan varit inne på det, och ert tema som är så vackert, vänskap, är ju precis en sammanfattning på det som Jesus vill med oss alla. Att vi ska vara vänner, att vi ska vara snälla och trevliga och goda med varandra. Svårare än så är det inte, och det är svårt nog, det vet vi ju. För visst är det så att även om vi vill göra gott och vill vara snälla så blir det ibland lite tokigt. Och därför har vi någon gång pratat om den här piltavlan. Piltavlan som vi har använt för att illustrera det här svåra begreppet synd. Vad är det att vara syndig? Och vi har pratat om att alla är väldigt bra på att kasta pil, att träffa rätt, att vara kärleksfulla, att vara hänsynsfulla, att vara respektfulla, att vara vänner och snälla. Men ibland så händer det saker i livet som gör att man missar den där tavlan. För vi är ju alla perfekta pilkastare egentligen. Och synd på grekiska är hamartia, betyder faktiskt att missa tavlan, missa målet. Det har vi pratat om. Och vi har också pratat om hur ska det vara i mitt liv för att jag ska trivas och må så bra som möjligt. Du var väl inne lite på det, Frida, tror jag. Och det här med roller och så också. För det är ju så, är i alla fall min erfarenhet och mångas erfarenhet, att unga människor, att ni egentligen behöver tänka lite mer på er själv än mindre på er själva. Jag ser ofta hur man som ung försöker lyssna in, vad tycker kompisarna är bra? Vilka kläder tycker de att man ska använda? Vad är inne nu? Istället för att börja stanna upp och kanske fundera på, men hur vill jag egentligen leva mitt liv? Det är inte att vara egoistisk, det är att ta hand om sig själv. Och tar man hand om sig själv och älskar andra, eller hur Alisa, så är det lättare att älska andra. Jesus korsfästs ju, men han uppstår också. Och så är han tillsammans 40 dagar med sina lärjungar. Vi har varit tillsammans 40 veckor. Vilken slump. 40 dagar, 40 veckor, 40 år ute i öknen var Moses och vandrade med folket. Och sen lämnar Jesus på Kristi himmelfärdsdag. Åker hem till sin pappa. Sin pappa, den som vi kallar Fadern, som vi kallar Gud. Och som Jesus själv på arameiska, som var det språk han pratade, kallade Abba. Och Abba betyder käre far.
Han får hem till dem, men innan han får hem så säger han de här fantastiska orden. Och det är de jag vill avsluta med att säga till er. Frid lämnar jag kvar åt er. Min frid ger jag er. Jag ger inte det som världen ger. Känn ingen oro. Tappa inte modet. Känn ingen oro. Tappa inte modet. Vad händer nu? Nu är det dags för kollektvädjan. Och vem var det? Var det du, Gunnar? Okej. Vi har valt att skänka dagens kollekt till BRIS. BRIS är en organisation som arbetar för att stötta barn och ungdomar som är utsatta av till exempel mobbning i skolan eller bråk där hemma. Vi valde BRIS för att vi tycker det är viktigt att barn är glada och har vänskap i livet. För det mår man bättre av. Och nu ska ni ha förstått vad pengarna går till och vad BRIS innebär. Och nu så ska vi sjunga psalm 768, Du omsluter mig på alla sidor. Vi ber för de nykonfirmerade, för Eddie, Alissa, Sebastian, Gunnar, Frida och Jakob, som du Jesus mött i dopet och följer i livet. Var med dem och led dem. Låt bön och omsorg omsluta dem. Vår Gud, hjälp oss att träffa piltavlan och vara snälla människor. Det är verkligen en bön att be. Hjälp oss att vara snälla människor. Men nu ska vi be den bön som Jesus Kristus har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen. Låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket. Din är makten och äran i evighet. Amen. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er
och give er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andens namn. Amen. Vår gudstjänst närmar sig sitt slut och vi ska få gå i frid och tjäna vår Herre med glädje. Amen.